god eftermiddag internet. Det var teknikstrul i morse, så att en sak idag är svårt försenat. Och jag hade egentligen inte tänkt att göra någon en sak idag. Men jag kunde inte låta bli. Så här, jag satt precis i bilen, satte mig i bilen efter att ha jobbat hela dagen ute hos kund. Och lyssnade på Break It Daily med underbara Katarina Andersson och supersmarta Stefan Lundell. Och jag gillar verkligen det de gör. Men jag blev lite bestört av dagens dikeskörning. Så här, det är väl ingen hemlis kanske att jag inte är speciellt imponerad över hur traditionella medier sköter delar av sin bevakning. Det är väl bara att betrakta dem som dubbelmoralens högborg i många fall när de till exempel skjuter på techbolagen för deras dåliga hantering av vår personliga integritet och själva är sämst i klassen. Det där kan ni gå in och kolla på DN-kollen till exempel för att se hur det spelar ut sig. Men det som hände nu med Daily idag då, Break It Daily, det var alltså att man igår och idag har gjort ganska stora nummer av Facebook-hacket. Man har bland annat anmält Facebook till Datainspektionen. Och idag så var det en av deras reportrar som gjorde en grej av att man hade slutat på Facebook med anledning av det här hacket. Och med motiveringen att jag vågar inte längre lita på att Facebook kan hantera mina personliga data. Samtidigt så är man då jättelycklig över att man har fått en sponsor till podden. Och det är jättekul att man har fått en sponsor till podden. Men det här är alltså ett företag som, ska jag se om jag kommer ihåg rätt, de heter väl kreditupplysning.se tror jag de heter. Och kreditupplysning.se, det handlar alltså om att du kan få ut kreditupplysningar anonymt på folk. Och jag menar, är det någonting som är integritetskränkande och som är känsligt och besvärligt och jobbigt, så är det ju det som våra kreditbolag håller på med. Och det som verkligen hade behövts, det hade ju varit en granskning av hur de samlar in data, var de köper data, hur de bearbetar data, hur de säljer data, hur staten spelar med i det här med de offentliga registerna. Och ja, jag vet, offentlighetsprincipen och så vidare, det är svårt att komma åt det här. Men alltså, där borde det ju grävas. Men då hoppar man istället i säng med dem. Samtidigt som man pekar finger åt Facebook. Och jag är ledsen, Katarina, Stefan, Break It Daily. Det här är inte bra. Nej, jag tror ni förstår varför det inte är bra. Annars får jag väl återkomma på måndag. För imorgon är det en sak idag special. Då får ni träffa Elsa Dunkels som ska förklara precis hur mycket skärmtid som är lagom för våra barn. Vi ses imorgon bitti.